Let me go, go, let me go, go, let me go. I told you I'm not yours anymore. No, I'm not yours. So why are you trying to hold on, to hold on, when I'm not there for you? Wanna take a different lane, wanna play my own game, and I don't need you here, so won't you let me go? Wanna take this ball and chain that you have put on me. Tjena, det var ett tag sedan. Det har varit full fart med enduroskola. Full speed, speed is key. Men nu är vi ute och filmar lite igen. MC Sport by Night. Det är en del snö. Det är lite minusgrader. Det här ser roligt ut. Banan ser fin ut. Börjar bli lite kanske snöspår av det jag kan se hittills. Men det rullar på bra. Så att det blir lite kortfilm härifrån bara. Lite balla bilder här i mörkret tycker jag. Så att ja, det var det bjuds på idag. Har ni inte kollat in enduroskolan så gör det nu. Keelracing.se. Träna med Jocke. Förbereds för säsongen 2019. Jag tror inte det finns någon bättre endurocoach än honom. Om jag ska vara ärlig. Så att in och kika där. Om ni vill öka på era skills, det finns teknikträning, det finns träningspass, ja, det är fullmatat, det kommer mer också. Men nu är det fokus på MC Sport by Night, mycket folk åker här, kör hårt!
ner! Let me go. I told you I'm not yours anymore. No, I'm not yours. So why are you trying to hold on, to hold on, when I'm not there for you? Wanna take a different lane, wanna play my own game, and I don't need you here, so won't you let me go? Wanna take this ball and chain that you have put on me and throw it out the window. I think that you should